Det är inte så många som har det. Det är fett ju. Vi är kungar i palatset. Många tonåringar får allt går från äldre kompisar och syskon. Vad kan du som vuxen göra åt saken? Tänk om. This is my electronic press kit. I hollered some fresh shit. Little recollection. Throw right here, don't twist it. Text, man, that's his message. She's too fucking. She lets me in. I sex her in. Sex her in. My leather man. Tyler, what the? Hi. I think they're an odd future. Wolfgang killed them all. Kräv ditt jävla vatten! Tjena! Slapp det bes. Slapp det bas. Big time. Big time. Big time. Shit, vad pin. Det satt som en mack. Aj. Man tänkte, om man får väl inte mindre så kanske det blir frostis. Men vad skit du på dig då? Aj! Ass. Där har vi helt enkelt. Förr till var man dum i huvudet. Dum som djävul. Det här är intimt.
Jag gillar den här låten alltså. Jag tror vi lämnar tältet. Och jag vet vem jag är. Jag vet vem jag är. Mange bjuder. Det glider in på klubben och du vet vem jag är. Så jag bjuder på att dricka drick den. Jag är full, men jag är nyktrast av oss tre. Och det är bara jag som inte kan köra. Och vi ska åka imorgon. Och de är... Jag kan säga det här. Hej! Fint! Jag kommer köra bilen imorgon. Jag bjuder på Marcus, drick det!